blir det så? Skridskor kan man åka. Ja, om det blir tillräckligt kallt. Kött och kajken. Man får ju... Åh, är det snö? Is? Snö? Det är is och sen snö. Här, grannen. Jag tycker det. Att det är så lite sol också. Så att det var bättre. Äntligen sol. Blå himmel. Gå inne, Akka. Väggen. Också. Det ser ut som ett tegelfast. Åh. Åh. Jag tycker den logon är söt. Med stjärnan. Ja, exakt, stjärnan. Fågelparken. Ja. Gammal herrgårdsträ. Ja, verkligen. Alltså fint. Titta. Lite fågelhus som är lite svenskt också. Oj. Nej. Ja, vad tog också något fint. Ja, något här. Ja. Idag 8, va? Ja, det är kartan i alla fall. Spännande. Det där är sant ju. Ett litet lusthus. You are 16, something. Vet du det? Kawaii. Kawaii hästhus. Så, nej. Nu ska vi in och... Gult då, det är gammaldags och Oh, ja. kawaii. Stor kransen och liten andra julgran. Krakra. Mm. Det är julig römmar. Det är ju året runt, va? Det är året runt. Klassiskt på maj. Ja, skoj. Jag tror det är han som Tippa i godis. Nej. Ja. Det där är ju julgrans klubba också. Stämmer. Och sen har hon tomte också. Ja, det. Vad är det för någonting? Korv. Korv. Ska. Är det gott då? Och salami också finns. Sylt och allting. Ren vit svin och Hjort och älg. det med hjort. Det var renkorv. Ser ut som älg lite grann fast med mindre. Rabarber och blåbär och fläder. Jägarsaft. Vad är jägarsaft? Jägare är ju de som jagar djur. Jaha, Så det är deras saft. Ja. Inte en aning om vad det är. Människa. Nej, det tror jag nog inte. Jag tror inte det. Tror inte det heller. Nej. Det är det hjortron, va? Ja, dessertsås. Så det är väl som sylt fast lite mer flytande typ. Brända mattor. Ja. Åh. Oj, nej. Nej. Här, jag tror det är min eller? Kanske inte. Show. Nej, spännande. Inne, vad som finns. Ja. Kniv och gaffel. Ja. 30 kronor också. Ja. Jag tänker. Ja. Nu tycker jag. Nej, färgglad då. Kira, men de är också jättefina. Nej. Nej. Kira, nej.
tycker det. Jättefina. Ja, verkligen. Fina arrangemang. Olika ostar. Vad mycket det? Olika ostar. Ja. Som hemmagjort, hur kan man säga? Ja, lokalproducerat. Nej, lokaler. Det är prova. Det är typ början och sånt där. Camembert, okej. Är det gott? Vad var det för smak på den, Therese? Den första där? Det är kul. Det är också camembert. Det är nog kittosten, tror jag. Kittost, vad är det någonting? Liten och söt. Är det gott? Mm. Mycket smak. Honungsfigurer. Mycket honungsprodukter. Ja, kanske. Eller, ska vi köpa en? Kanske. Stulle och där det finns olika honung. Det. Ja, nu är det- Exakt. Ja. Nu är det en. Så. Tack så mycket. Tack detsamma. Satt och gå. Satt och gå. Kom det var. Handgjort. Ja, det här är nog. Ja. Gris och grejer. Santa kawaii. Samma. Gröna. Väldigt fina. Det är fina ju. Väldigt fina. Alltså den röda och gröna. Jag tycker fina färger alltså. Det är lite med gradation. Ja, verkligen. Det är kul. Oj. Alltså 220 är inte alls farligt. Alltså det blir ju 2 förpackningar. Ja, det är Verkligen. såg. Jättegott. Verkligen. Ja, men jag vill köpa faktiskt, röda och gröna. Men jag ser inte tända med det. Är det både röda och gröna? Aha, menar du att det lite varma upp och... Hur ser det bra ut? Ja, det är lite för att täcka över ögonen. Man får ju liksom lite tyngd också. Just det. Ögonlocken. Jag testar på. Nej. Åh, ser varmt ut. Hör du? Ja, det då. Åh, glögg. Papakason. Vill du ha pepparkaka? Ja, det då. Tack. Nej, skål. Skål. Och pepparkaka också. Ja. Mm. Atsu. Jag kände atsu. Nej. Vilken Det är väl bra. lycklig atsuigheten. Nu ska vi se. Vad är det där för någonting? Det är Rödsalt. så rödlök gissar jag på. Så tanken. Mm, och så Och sen honung och sen... senap. Och den sista då? Ja, får gärna smaka. Tack. Senap är den där också en kanongrej. Köpa lite. Köp åker på nässpray. Jag trodde inte det skulle finnas bröd där.
en sån där... Vispgrädde? Massor med klistermärken. Katten är inte så farlig som den ser ut. Håll avståndet. Jag har köpt mitt körkort på Blocket. Jag älskar mitt arbete på lunchen och fika rasten. Försöker nå. Guy. Oj.ちょっとこっち見た。馬？ロバ？ Va? ロバ？馬？ Uma. ちょっと顔大きくない？Jag vet inte. Det ser inte, alltså, ansiktet är lite större, eller? Ja, det är häst. ロバ？ Nej. Häst? Jaså? Leta efter maten? Ja, helt fokuserad på att leta mat. 本当に馬？ Ja, なんか den hund. Lite. 顔 Häst. 大きくない？ふわふわやし。 Nej, めっちゃふわふわ。Det var bra så. Kan vi lägga emot där? Thinking about what's happened to me from July up till now, don't know where. That I can't see so it's true. I'm so glad you feel it too. It's true, this is all the gas, something in store for us. Och sen har det varit 50 minuter. Jag gjorde mig av med... Tumba speciell. det är någon läsk som tillverkas lokalt eller har gjort det. 面白い。Det är gammaldags och fint också. Nu ska det vara till jul och nyår. Så det är ju att det är lite annorlunda. Jo, det är ju... Ja, det hade någonting om det var något annat. Ja, krokodil och sen är det som en huvud som jag säger. Och det är ju bättre att vi kanske köpa 4 då. Ja. Precis, då kan man ju... Är det gott så vet man att det är... Ja. Jag såg också lite som man skulle låta det. Tänkte... Ja, här har vi obegränsad kredit som sagt. Jag bara skriva upp i boken och komma igen. Eller så... すごい。 Ja, så blir det ju 100 kronor.なんかちょっと違う。やる？ Ja. Fint かわいい försök. かわいい。 Ja. Hur mycket kostar den här? Ingen. Ja, den där.
300. Det är jättesött. Är det du som har gjort det eller? Nej, det är min farmor. Okej, jätteduktig. Ja, visst. Otroligt duktig. Det där är också väldigt fint. Hjärta och grejer. Det är jättefin. Ja, stor bock. Ja. Cool. Kanske den är en sån saffranpåse. Mandel och här finns det utan mandel också. Utan kanske mandel, eller? Eller med mandel. Det är... Det är ganska rund. Ja. Men det är kallt idag. Det är kanske det. Minus -6 ungefär.